Den kommer inte tillbaka och leker. Det här är det. Stopp. Inte den heller. Inte underligt att det inte finns någon 20 kilos laxare. Jag vet inte om jag är för sen. Maj. Jag hade intag till 3 maskiner. Det här är 795 kubik. Stornorrfors kraftverk. Men en sak är ju jävligt märklig som inte jag förstår. Jag fiskar ju nedanför här. I alla år så har vi fått vraklax. I mitten av maj. De vräker ju när det är 7 grader i vattnet. Det är väl 8,5 nu i och för sig. Men sista 3 åren när det har gått så jävla mycket lax i Vindelälven så får vi inte en bra lax här nedanför. Det förstår inte jag. Vart har de vägen? Det är frågan.